Jag pratar regelbundet med personer som har problem med bassminket när de har oljehy. Så trots att skönhetsmarknaden är enorm så har vi verkligen hittat ett stort behov. Det räcker typ. Det säger allt. Helena Meletia är makeupartist och entreprenör. Har drivit e-handel och skönhetssalong med anställda och varit skönhetsskribent sedan 2010. Så jag är väldigt van att testa och recensera och hjälpa andra att hitta rätt produkter. Vår affärsidé uppkom ur ett självupplevt problem eftersom att jag har väldigt oljehy själv. Och pratade regelbundet med andra som har samma problem och såg verkligen ett stort behov för bättre produkter för oljehy på marknaden idag. Så jag skrev ut i min blogg att jag sökte en businesspartner som har kompetensen som jag saknar just kring processen att produktutveckla och produktion av nya skönhetsprodukter. Och det var på den vägen som jag hittade min medgrundare Emma Philipsson. Hon har en akademisk bakgrund och är också makeupartist och har jobbat med att ta fram både nya och befintliga skönhetsprodukter på marknaden och varit med i de processerna tidigare. Minolay är ett nischat varumärke. Vi har produktutvecklat i 2 år för att uppnå det här högabsorberande resultatet som samtidigt ger en väldigt lätt och fräsch finish på huden. Och här ser ni då bara 4 timmar efter att jag sminkat mig med våra produkter på ena sidan och med liknande produkter fast från andra varumärken på andra sidan. På den sidan med andra varumärken har huden redan blivit så här oljig efter bara 4 timmar. Medan våran sida med Minolays produkter fortfarande är helt oljefri. Både våra erfarenheter och marknadsundersökningar visar att vi har en väldigt stor målgrupp. Och när vi lanserar så är det 3 år sedan bolaget startades. Och vi som bara har jobbat med att förbereda allting inför lansering så här länge kommer snart äntligen få börja bevisa oss på marknaden. Och att vinna det här skaparpriset är otroligt hedrande. Främst för att få bekräftat att vi skapar någonting som har betydelse. Men också att få nå ut med vår idé. För det är värt jättemycket för oss.